På skylten, den här gula skylten framför står det tekniska skola, vannes i februari. Tekniska skola. Maskinska tekniska skola, petnest i maj. Det är alltså någon slags högskoleutbildning har det varit i denna byggnad. Ganska stor byggnad. Den ser ganska förfallen ut. Åtminstone ingen som underhåller det. Stor skolgård. Och här står det på anslagstavlan matematika fysika. Här är någon som erbjuder extra mattelektioner. Här kommer man köpa böcker och sånt. Nu vet jag inte riktigt var vi befinner oss här. Det är milligt, sa jag. Vi är någonstans där det finns massa skolor i Nisch. Fredagen den 25 juli 2014. Klart slut.